Campusplan 2030 med arkitekterna Martin Byrge och Peter Bergman. Tillsammans går de runt i högskolans nya pantry och lunchrum med många fönster. Nu när vi får se allt detta i verkligheten så stämmer det väldigt bra överens med våra visioner och verksamhetens visioner. Och vi är väldigt glada över att det har tagits emot så väl och framförallt att det används på det sätt som vi har tänkt oss och som verksamheten har tänkt sig. Och då tänker jag framförallt på spontana möten och flexibla arbetsplatser och gemensamma arbetet man kan utföra här. Här är vackert och så får man in helheten här. Campus ritades av Kontekton arkitekter 2005. Peter. Men det roliga faktiskt var att alla var egentligen väldigt nöjda med att det var väldigt bra och alla hade trivts, så det var väldigt roligt att komma tillbaka. Men det nya var ju nu att använda det huset lite modernare och kunna utnyttja det lite bättre. Men det var skönt att de i alla fall fick till samma kulör på både plåtarbetena och putsen. Ja, och huset var ju egentligen byggt för att kunna byggas om. Så att vi hade ju mycket flyttbara väggar och sånt som man skulle kunna flytta och det skulle vara enkelt att bygga om. Och det är ju den ombyggnaden som pågår nu. Arkitekterna lämnar uteplatsen på 4:e våning. När huset byggdes så hade vi då funderat att man skulle kunna plocka ner delarna och flytta om väggar och så. Och i samband med ombyggnaden så har man ju försökt att använda så mycket som man kan. Använt dörrar och använt partier och så. Men sen blir det att det kommer nya krav och det kommer nya ljudkrav. Och ventilationen när man förändrar gör att ventilationskanaler ändras och måtten måste ändras och kompletteras. Så att man har inte kunnat återanvända allt. Men man har försökt att använda så mycket som är möjligt. Flexibla arbetsplatser, så principen är egentligen att man kommer hit på morgonen och bokar in sig, ser var det finns en ledig arbetsplats, tar sina tillhörigheter och går till arbetsplatsen och sätter sig där och jobbar. De arbetsplatserna är fördelade på våningsplanen och då har vi kombinerat dem med spontana små mötesplatser i korridorer till exempel. Vi har kombinerat det med mindre tysta rum, små mötesrum och stora mötesrum. Så hela tanken med detta har varit att det ska vara öppet, spontana möten för att främja liksom tankarbetet, idéer och att alla ska känna sig välkomna på precis vilken plats som helst i hela huset egentligen. Martin om små inglasade rum för 1 bord och 6 stolar. Glaskuberna tillkom senare i projekteringen egentligen som ett komplement till att öppna upp den mörka gången mellan hus E och D för att göra en fortsättning på hela entrén kan man säga. Samtidigt ville vi återskapa någon slags spontana mötesplatser i det flödet och därför är det uppglasade kuber. Och de placerade vi ut lite tvärs mot flödet just för att skapa en liten spänning där så att man får gå runt kuberna lite, man får se, man kan titta in i kuberna utan att störa någon. Och det var ungefär så de kom till. Peter Bergman om den 4 våning höga campusbyggnaden. Campusplan 30 var ju en stor fråga att man ville att entrén skulle komma rakt in till servicecentret från båda sidorna på huset. Och då föddes ju idén att man skulle bygga igen den gamla entrén i matsalen och så göra om matsalen och få den lite mer uppdelad och ordna lite mer utrymme för elever och så där man kunde kanske vara på andra tider. Och att man skulle då få en fin ny entré. Här fanns egentligen en liten vinkel där vi kunde stoppa in en ny entré och så göra en fin växtvägg så att när man kom in till högskolan så fick man liksom en känsla av en ny byggnad. Och så en del av campusplanen var att området skulle kännas grönare. Vi gjorde om biblioteket och entrén till biblioteket lite och så fick vi en helt annan yta med en stor grön väg även i då den här kafédelen som ligger då lite ihop men lite utanför matsalen. Personal och studenter vid kaféyta. Ovanför dem en grön växtvägg. Mest nöjda med är framför allt i hus
E där vi befinner oss nu, och det är nya uterummet och sambandet med det nya köket. Och att det används så flitigt och är den populäraste platsen. Det är vi mest nöjda med. Sen kan jag nämna att under projekteringens gång så är vi väldigt nöjda med att det har fungerat så fantastiskt bra med hela gruppen. Sån kompetent och trevlig grupp och projekterat fram detta så att det har fungerat jättebra. Högskolan Väst, tillsammans förändrar vi.